Han ger bort den där pucken. Det kan bli ett läge framåt. Det blev det inte för Rydahl. Tacklar hårt där på Moritz Seider. Nygård. Att vara stark på pucken där, att skydda pucken och låta den bli kvar. Lämna inte bort den så motståndarlaget kan ta den. Seider för Edström. Seider försöker skaka av sig Palmberg. Exakt. Nu har det blivit så pass skickligt lag så får det vara. Seider. Moritz Seider. Vad är det som gör att han får det här läget? Martin Lundberg kliver upp. Han levererar då en offensiv tackling. Lundberg hamnar i position. Han får då en jätte yta. Seider och kan prickskjuta mot Skellefteå dessutom. Den också. Ja. Annars är det ju bottenstriden som kanske tilldrar sig det. Får ge på någon annan här i första läget. Joel tacklar. Sen fyller han på igen och tacklar. Då vet Seider det. Och kliver upp. Bank! En offensiv tackling. Bidrar med mycket energi här för Frölunda. Födda 0-1, 0-1, 0-0. Så det offensiva tacklingen från Moritz Seider på Elmer Söderblom. Mm. Först kommer inte åter och kan Per Åslund ta undan. Får en rejäl tackling sen utan Seider och så brakar det loss på allvar. Full holmgång där borta. Det här som började med Seiders tackling på Åslund som Färjestad inte uppskattade. Till Salo. Varg. Spel. Forsberg. Det var bra rörelse. Du åker på en tackling av vem, tror du? Amor Seider kliver upp där igen. Ja. Snabbt hemma på egen sida. Sätt en par spelade matcher. Och det där var rejäl. Seider kliver upp med en riktig tryckare på Tellin som går i isen. Rejält fysiskt spel utav Seider som bär upp pucken här också. Ut på Tambellini. Seider i pointpositionen. Här Bobby Nardella med den möjligheten. Komma tillbaka på den. Tyrveinen. Jag ser med Brännström som skickar den på sidan och böter dem bröst mot bröst. Seider är lite längre också. Gåns. Jag har gjort här Sebastian Eriksson och det är Färjestad som spelar bäst trots att man är en man mindre på. Försöker med en passning rakt över centrallinjen. Tänk då för Anton Bengtsson. Anton Bengtsson jobbar kvar. Bengtsson söker lägen. Det blir inget skottläge. Inget skott i alla fall. Tuff tackling i ryggen till Renspelsson. Seider som har delat ut några tacklingar här. Mot han bort till delen Selarik. Han har gjort 9 mål, 9 assist. Spelarna som är det trötta egen son. Seider vinner tillbaka. Blev det där nu. Sylvegård. Jaha. Oj, då kommer en till. Seider och Seider får med någon. Sylvegård har brottat ner någon där. Ja, det, vad är det här vi gör? Det här på söndag eftermiddag. Jaha, ja. I Luleå nu känns det som in framför mål. Pucken ligger framför Rifall. Men Rögle målvakten bara nyper pucken. Och så kommer en styrning.
Ja, Leino är på den och styr den mot Johan Gustafsson. Sen blir det lite smågruff där nere. Öberg, han försöker pitta loss den när Gustafsson hade den någonstans. Koivisto spelar lite krångligt. Jon Knuts. Ja, det där riktigt bra. Serverar passning till Kristoffer Ehn. Underbar passning från Mattias Norlinder. Mustonen. Ehn. Mot Moritz. Seider. Ilomäki. Klasen. Matchar mot första kedjan. Andersson i det här läget. Det är Sajer som trycker en kull Åslund. Det är Martin Johansson. Undan utav Forsberg. Stöter på Seider. Ågren. Bergfors framför målet. Här var det Rögle-spelarna som är det trötta egen zon. Tyrväinen. Aggressivt här. Här är Palve. Här Gunnar kommer dit och hjälper Sallinen. Stotta pucken upp i droppnätet. Tuff tackling i ryggen där av Moritz Seider. Kommer ett skott från Palve. In i slutminut av första perioden. Och Said. Och så smäller det till lite grann där. Blir det ännu mer då. Det är Makeon och det är Seider. Och så kommer Sjögren dit. Och så är det allmän uppställning. Och det är allra mest Makeon och Seider som har bekymmer med varandra just nu. Det inleds här där Seider tacklar Berggren. Och Berggren trycker upp klubban. Som också träffar Bristedt. Men Seider och Berggren, de kommer ju vara lagkamrater om något år här. Detroit Red Wings, så att kommer nog skratta åt det här framöver. Oskarshamns lagkapten. Får pall när Rögle kommer på frammarsch. Samtidigt som Brock Little får med sig pucken i första läget. Tar han även förbi Moritz Seider. Han ändå inte, utan stabila Moritz Seider trycker ner Brock Little i Linköpings anfallszon. Otto Karlsson. Med sig Jens Olsson. Bra anfall. Och Moritz Seider, han med att trycka till Jens Olsson också efter. Jeveberg klubba. Så kommer Seider med hög hastighet. Sätter in den tacklingen på Rissanen. Skår på honom. Seider möter två stycken. Han trycker till Robin Alvarez. Palmberg kommer här för Oskarshamn. Väldigt nära. Och Gustafsson väljer att hålla i pucken. Droppar, då gör Holös sitt hemjobb. 3 mot 2 nu för hemmalaget. Holös trampar förbi Seider. Kommer ett Sjön som skjuter utanför från snäv vinkel. Daniel Saar med friläge. Daniel Saar mot Rekshani. Kommer inte fram och nytt möjlighet för Rekshani. Ja, lyfter in, det är turen lös. Och då gör Seider ett gott jobb när Viktor Ekbom är den som är där fram. Hon driver upp pucken. Alvarez helt rätt. Trycker på mål, studsar puckar och det är faktiskt Ekbom som är där. Ner från Lindström som är kylig. Sundsvik. Ner från Lindström som är kylig. Sundsvik. Glass när Jelena är avstängd.
Här kastar sig Seider in och styr undan skottförsöket från Granberg. Rory, vad gör han då? Han skjuter där på täckande Moritz Seider och fullt manskap i rött. Elliot och Johansson igen får inte igenom det skottet. Det täcks av Moritz Seider. Johansson, Sundström. Bra agerat av Seider. Först täcker skottet. En stor yta i det här läget för Filip Johansson. Det var andra skottförsöket. Han täckte Moritz Seider. Första missade mål. Men just den delen av spelet är ju... Bra vändning i första läget på Leino. När QV slänger in, han ser att det är mycket trafik framför. Larsson var också där. Intensivt där. De Cheno tillbaks till Anton Rudin. Rudin på nytt. Skottläge väl i passning istället, men Siders klubba avvärjer möjligt. Henriksson avvaktar och får det där läget, men på täckande Moritz Seider. Tappar han pucken på offensiv blå istället Britén. I spel. Här är Seider och då är det Tyrväinen igen och det är inte långt ifrån. Ja. Här kommer pucken till Bengtsson. Ja, fixar sin kropp. Här kommer en bra passning av Folin som rask. Lundqvist framför kassen. Filip Johansson. Spelar rakt på Moritz Seider. Som löser det där för Ekestol. Ja. Och här är ett läge för Sundström. Men då hoppar pucken över klubbrådet. Seiders långa spel för Bristedt. Har man gjort om igen lite grann i ribban igen. Stenhårt. Här har läge för Lindqvist. Det turen. Åsen där och jobbar och sen nästa läge. Och så Nilsson där och den bort i stolpen. Pucken studsar och far. Och Seider för undan. Forsbacka Karlsson var också. Lindqvist där med det skottet. Forsbacka Karlsson där försöker trycka innan från nära håll. Och så Nilsson där med Seider. Så att inte Nilsson riktigt kommer till där. Det är blad mot blad. I sitt målvaktsspel. Inga stora gester men puckarna räddas. Så den här Moritz Seider. Ett numerärt överläge tidigare ikväll utan resultat. Skapade ingenting då egentligen. Lindqvist till Forsbacka Karlsson. Lindqvist får snabbt tag i sin klubba. Seider. Man får bryta Rakhshani. Rögle spelar bra. Berg står den på skridskon på Burström. Berggren. Moritz Seider. Dura bort Lindström. Tom Nilssons långa spel. Ger Haga den här möjligheten, men han avväpnas tämligen. Oavsett hur situationen ser ut. Jöllina som slarvar får... För styrning, den är inte långt borta från Holtz. Seider och Eva Berling. Hårt jobb, Tambellini, men Mursak löser ju det där, ensam och två. Mursak igen, släpper in fint, Ekbom. Och så Seider, som kan bära undan och lugna ner i hela. För Jelin har just nu gjort det, men mycket hockey kvar. Här är Carl Henriksson, vinklar in den där pucken också då. En armbåge där. Frödén, Jonsson. Ligger Seider väldigt fett på Jonsson. Linus Ölund vinner tillbaka pucken tillsammans med Noel Gunder. Ja, än vad det kanske någonsin har gjort. Det är ett bra lag och det är en tränartrio som...
Spelar pucken. Holmberg skickar ner den på djupet för Seider. Ja, första slutminut av första perioden när bra offensiv tackling av Kokkonen in mot Önerud. Därefter löser Moritz Seider. Men Noik som skickar dit. Seider, som sagt, så är han väldigt fin med klubban. Färjestad får bara chippa undan. Nygård är det som jagar. Moritz Seider täcker pucken väldigt fint, håller pallen och så kommer... Eisa Peite, att man inte får täcka över elementet. Man får heller inte täcka över ett mål, men det verkar... Kriterien för Brynäs, Niklas Danielsson. Mot Skellefteå. Seider tar för sig och kommer ur med pucken. Lägger den för Tambellini. Seider driver mot mål, men kommer inte åt... Sten tar den tillbaka till Seider. Smart passning där fram till Sten tar den tillbaka till Seider. Smart passning där fram till Ledja. Seider, fin passning från Seider till... Passning av Moritz Seider. Och så vidare. Så sväljer man 15-20 sekunder till här. Palola. Son inne. En lilla... Mot Ojamäki. Och då kommer Johan Gustafsson glidande på mage. Och Ryfors är fri. Ryfors väljer att passa. Sen inne nu. De där dragningarna. Seider. Vilket ger Anton Bengtsson den här möjligheten. Bengtsson! Efter lite taffatta första 2-3 minuter av perioden. Simon Ryfors. Tambellini finns långt upp där i Ryfors. Fin. Den här chansen då för Leksand att det slutar ändå Seider som plockar upp. Moritz Seider. Ja, det är en strålande passning. Det här friläget för Erik Andersson, men vilken räddning. Och så vänder det. Abols till Kovac. Försökte knacka tillbaka direkt. Mer upprätt kroppshållning efter reduceringsmålet. Sjögren. In med pucken bara framför mål. Där står Seider. Det är stora möjligheter. När Rosén skickar in den, en bredsida undan av Seider. Precis som en gammal tysk mittback. Franz Beckenbauer till exempel, han gjorde alltid. Sen ett Seider. Mitt i ett byte, bra passning upp till Briste. Moritz Seider. Man ser att Olli Palola är på väg fram, 2-1. Edström avslutet. Nu saknar man alltså Jelena idag. Lägger inga fingrar emellan inte. Det smälls på bra idag. I byte och då väljer Jelena att ta burskyddet. Seider med den fina passningen. Bra uppspel utav Moritz Seider. Ah, titta passningen här, Moritz Seider rakt på tejpen för Britén. Samtidigt som... Seider som stressas utav Kim Strömberg. Just ute för Oskarshamn. Rögle tar tillbaka pucken.
Tekningen för skottvillige. Jelina får inte i vägen där. Du kan istället Frölunda kanske vända spel, men där sätter ju Sider stoppet. Och nu kommer ny chans, men inte ut ur zonen. Skickligt där utav Rissanen. Tryckt omkull Ryfors. Här läge för Everberg. Som du var inne på det före matchen, backparet mellan backspelet mellan Sider. Får en ny möjlighet, nej, icke så. Pernborg får inte. Varg försöker få ut den. Istället är det Jelina. Lyftningen når inte ur egen del. Kan det bli någonting här istället? Sider igen. Lukas Ekestål Jonsson. Lukas Sider på... Modigt Sider. Och det är trafik igen inne framför Wallstedt. Sider stoppar den där. Vilke domare Volmer Edqvist ducka ordentligt. Höll på fåren upp mot huvudet. Eklind stoppas av Sider. Ja. En hård press ifrån Frölunda, men Sider håller kvar. Och då kan Rögle ställa upp bara 10. Försvaret samlar ändå upp pucken. Inte offside. Han hann innan linjen där, Sider. Sider stoppar. Oj, tar sig fram på det där läget. Förbi två tvärstoppspelare. Håller i. Där är styrningen från Sar. Och pucken är i mål. Det är mål. Det kvitterar till 4-4. Rögle får utdelning. Och med 4:46 kvar. Här fint initiativ av Morris Sider som sen håller i. Och där är Sar. Moritz Sider. Sider tar ny position. Och skottet på mål. Det är bra. Trafik framför Antjen. Spelet. Den här pucken. Efter Sider, backen Sider. Oj, vilken fin skridskåkning. Forsberg, ja, får vi säga kanske. Här kommer Morris Sider, men inte förbi. Lundberg som tappar klubban. Han petade bort den, eller om det är en träff från Ryfors. Sider. För Tambellini trodde jag det blev Sider istället. Sar. In i mitten. Sider. Ryfors. Är det Moritz Sider som tar en offensiv räd och prövar att sätta den vid första stopp. Här ser vi Moritz Sider då som på blå linjen jobbar in, håller i pucken, in i mitten. Titta, fötterna går hela vägen för att skaffa sig skottläge. Får inte igenom första läget, andra läget håller i lite för att trycka den högt upp. Sider. Ja, det har jag med fötterna. Ella Ledja, Sider igen. Sider, där kommer skottet. Det är högt och Kjellgren styr undan. Sider.
Seider. Järvinen blir kvar inne på isen, har varit inne länge nu. Han vill väldigt gärna byta Järvinen. Här blir han överspelad istället. Moritz Seider, och så är det Oskar Alsenfelt som håller pucken. Ja, det kommer på den yta där Järvinen var. Järvinen var riktigt, riktigt trött i påkarna. Och Seider bara tempoväxlar förbi. Men Oskar Alsenfelt... Ser Seider att det är ett byte som pågår i Rögle. Då avvaktar han istället innan han tar ny sats. Strålande. Seider. Och han är så elegant och fin i sitt rörelseschema. Han kommer hur långt som helst och sveper iväg ett hyggligt skott som ger det tur och visar problem för Haukeland. Tyske Moritz Seider. Backen som alltså draftad av Detroit, som alltid har en högsta nivå. Reducerat för gästerna. Här kommer Moritz Seider. Returen rakt ut. Seider var nere och hämtar fart. Släpper ut den. Bengtsson in mot Palola som ger mål. Nord pekar på att det är mål. Ja, bra här nerifrån genom Seider. Jelena, Seider. Och så passningen som är lysande från tyske Seider till Tambellini. Och nej, men nu skjuter han från så nära håll. Jelena, Seider tillbaka för Ekestol Jonsson. Om Bristedt, rejäl. Här är det Seider, vidare för Ekestol Jonsson. Tambellini på nytt. Seider hittar den fina passningen för Laleggia. Seider. Kommer Filip Karlsson, han får med sig Erik Andersson. Han spelar för Seider som spelar där borta för Andersson. Möjlighet för Ekestål Jonsson, osjälvis till Bristedt som hittar rätt. Leon Bristedt med sitt första mål efter comebacken, och då är det kvitterat. 3-3. Missade fyra matcher på grund av skada, gjorde comeback mot Oskarshamn, och nu är han målskytt. Osjälvis av Lukas Ekestål Jonsson, som istället för att skjuta själv släpper den tillbaka på Bristedt. Moritz Seider lämnar över på Jelena. Skott kommer från Saar, och då är 1-0 för Rögle. Daniel Saar på träff. Tappade den där Palola upp till Seider. 10 sekunder kvar av utvisningen på Friberg. Ja, Högland, det går runt och ställer till problem. Seider, kan han skjuta nu? Han väljer passningen till Ryfors som skjuter 4-3 för Rögle. Och det är Höglander som tar närmsta vägen runt. Och sen kommer ju då Seiders passning och avslutet. Höglander står framför och skymmer. Och som gör det svårare för Rubin. Ryfors, Seider, bra byte från Rögle. Laleggia. Vänder, använder sig av Seider som inte har något annat alternativ än Laleggia i det läget. Skott kommer, det är ett bra skott av Seider, men det är med en viss marginal utanför. Fredén jobbar för att pucken ska gå tillbaka. Den på ett ganska smart sätt. Här kommer spelvändningen. Seider, tyske Seider mot det bortre hörnet. Jelena ville följa med på det där anfallet. Vi är här istället. Moritz Seider nyper till därifrån, och den sitter. Första målet för Moritz Seider i Rögle-tröjan. Det kommer i den fjärde matchen. Och bara efter 3 minuters spel i den här första perioden mot Skellefteå. Det kan inte Lindvall ha sett mycket. Mm.
Ekestål Jonsson. Och sen är det Seider och så är det väldigt nära. Janne Jovonen får förflytta sig från ena sidan till den andra. Mycket bra Rögle inledning. Där den smarte Seider lägger in pucken igen. Och då gör han mål. Mellan benskyddet på Janne Jovonen. Och då var det hål i muren. Det var märkligt, för från den vinkeln gör inte ens Moritz Seider normalt sett mål. Ferguson som kom på den bortre delen. Seider. Oh! Ja, de har pekat på att den behöver inne. Ja, pucken är inne. Det är tydligt på den där reprisbilden och även här. Det är 1-0 för Rögle. Han har ju erfarenhet i alla fall. Seider för styrning. Långt bort från Moritz Seider. Jag tog det en liten touch där. Där kommer den lite grann vad han är inne framför där. Berglund är inne och krigar om den. Han får ganska mycket utrymme där. Han knackar ner den. Där. Det är ju Bengtsson som har läget. Jelina. Och så skott Seider. Och Kanada är där. Och det är nära att Seider får bli målskytt. I det läget där Kanada verkligen får jobba nu. När Rögle skapar lägen. Och Seider är en väldigt skicklig ung spelare som finns. Det spelar till tyska laget. Här då, Seider. Det är alltså junior alltjämt. Nu nära 2-0 och då kommer det. När Dennis Severberg hittar rätt igen. När han vräker in en retur. Everberg, den där utbrytargruppen. Saar inne, tänkt för Smith. Seider i mål! Moritz Seider reducerar till 2-1. Som finns med skymningen framför Antchen. Han blir in igen. Seider! Och så stöter han på Ferguson. Färjestad fulltal. Sjögren försöker balla in och lyckas med det! Skickar den och... Där. Tambellini. Jelina. Tambellini. Seider i mål! Moritz Seider gör 2-0 i nummer ett överläge. Lite utvecklande på var i den här miljön också i Skellefteå. Brithén vidare till Seider som spelar väldigt mycket i mål också av Moritz Seider. 2-2 i Ängelholm. Brithén, nej, det här är nog kanske inte regelrätt ställt som Oskar Möllers på Oskar Nilsson på det sättet. Det är väl ut att vara, ta där. Ser vi. Jo, där in. Sen håller i, släpper upp till Seider. I retur. Det var Ekestål Jonsson till Seider. Everberg i mitten. Han hittar istället Seider i mål! Moritz Seider, tvåmålsskytt. Och Rögle får en kanonstart på den andra perioden. Brynäs blir passivt.